Tusentals människor i sina bästa år lämnade under denna tid sin hembygd. Amerika och Norge lockade. Många kan berätta, till exempel dykan i Tvärdalen. Varför drog årgängsborna iväg just till Norge på den tiden? Ja, det är klart ni ska tänka. Nu är det många som har förundrat sig över att vi kunde få livbröd att det hållet åt Norge till. Men när ni tänker på att där hade vi 12 mil till Norges huvudstad. Och så tiden då som vi här skildrar, kan man säga att det var ju början på industrialismen. De norska arbetarna såg i sin i produktionen, och därför så var det lätt för den svenska arbetskraften att få göra tillskott vid jordbruk och vid allt annan rörelse som fanns inom det länet. Och förtjänsten var naturligtvis också bättre. Mm. För här fanns det inte någon möjlighet till att tjäna några pengar. Men i Norge kunde man alltså resa där i 2-3 månader och så kunde man kanske komma in med en sparat land utav 50-60 eller också i bästa fall 100 kronor. Det gäller alltså den första tiden. Man tjänade alltså mycket? Ja, mycket tjänade man nog inte. Det var nog begränsat. Men man tjänade allt det man inte kunde få här. Mm. Men vad sa familjerna om att ni var borta så mycket då? Det var så vanligt så jag tror ingen fann det konstigt. Och det var ingen annan möjlighet för att skaffa de kontanter som skulle till så måste man resa. Man kan inte få någonting här på plats. Morfar! Va? Nej? Jag ska gå in i den tv. Ja.